Ja, min lilla by som jag kommer ifrån är inte någonting som jag tänker tala om här ikväll. Men jag kan inflika med det här med Amsterdam. Det är en kul grej, alltså. Det har blivit olagligt med tobaksrökning i Amsterdam. Men inte marijuana och haschrökning. Och så var det en polare, han var i Christiania, så sa han en skylt där det stod: ingen marijuana-rökning inomhus. Och sen är det så, jag är ju från nordöstra Skåne. Och ni kanske har talat om den här cannabisligan i nordöstra Skåne. De kör på så här billiga hus och odlar cannabis, och de har ju åkt i fängelse. Och det tycker jag är fruktansvärt fel, för de har ju förstått det här med närproducerat. Och de motverkar växthuseffekter. Det är jättebra. Vad får de för tack för det? Jo, in i finkan med dem. Och sen när man var lite yngre och så, man var på någon fest och träffade en tjej, och så sa man ju det: jag får ditt telefonnummer så ringer jag dig imorgon. Liksom, sitter man där på söndag kväll och man är så jävla nervös. Då hade det ju varit bra med något lugnande. Till exempel en jolt. Men då slår man ju de första telefonnumren då i telefonnumret, och så slår man, lägger man på luren, och sen så slår man igen och slår man på luren. Man är så fruktansvärt nervös, och efter en timme så ringer man då: hej, Mikael heter jag, nu är Sofia hemma. Nej, hon är hos en kompis. Kul. Har man suttit en timme, en hel jäkla kväll och förstört den. Och ringa hem till folk har jag också gjort. Jag har jobbat som telefonförsäljare. Och jag jobbar med att sälja ICA-kuriren till kvinnor, medelålders kvinnor var det. Och så ringde jag till en som heter Gunilla då, och jag ringde, och så var det en liten påg som svarade. För er som inte är skåningar så betyder påg kille då. Jag sa det då: Mikael Hansson heter jag, ringer från ICA-kuriren. Har du Gunilla hemma? Och då säger han: mamma, det är en ICA-gubbe här som vill prata med dig. Och jag menar, mycket har blivit kallad för en ICA-gubbe. Det är skönt. Och sen så är det ju så ibland att folk kan ringa och störa en på jobbet. Jag har ju suttit då på en bredbandskundtjänst. Och då var det en kille från Stockholm då som ringde. Och vi snackade lite, han var intresserad av ett ADSL-abonnemang. Jag sa det till honom: du måste ha ett nätverkskort i din dator. Ja, men det visste han inte vad det var för någonting. Så frågade jag: men du får kolla där bak. Ja, men jag kan inte. Så sa jag det till honom: ja, men hur gammal är din dator? Det är tyst en stund. Så sa han: 15 år. Så bara, 15 år. Det är lite tyst. Varför är hela friden vill veta hur gammal min dotter är? Och det här har jag alltså hänt på riktigt. Jag har ju suttit på kundtjänst och bredband och allting, som har ju fått en del samtal. Men jag har ju själv också ringt till folk på jobbet när jag hade problem med min egen internetuppkoppling. Och då var det så att uppkopplingen bröts då med jämna mellanrum. Så jag ringde då en mindre kompetent människa, svarade. Hon sa det att: ja, men prova och avaktivera, stäng av skärmsläckaren. Och så funkade inte, så ring igen. Och för ni som trodde att det funkade, så gör det alltså inte det. Och hon lär inte få ha jobbet kvar så länge till. Men jag tror inte det beror på finanskrisen. Och sen har vi det här med finanskrisen, och då kan det vara så att man inte har något jobb. Vad ska man göra då? Ja, då kan man ju ragga tjejer till exempel. Jag själv har ju försökt ragga tjejer här i Malmö. Det har inte alltid gått så bra. Man har ju fått så här: hej då, liksom, man går fram till någon man inte känner och försöker prata lite. Och du kan lika gärna gå härifrån, för det är ingen som vill prata med dig här ändå. Och då kan man ju åka till Köpenhamn, för det är ju lite trevligare stämning. Folk är lite mer öppna, och, men man förstår ju inte vad de säger. Och då vill man ju prata engelska med dem. Och då blir de också arga. Det var allt för mig.